Jag ska lösa de här ekvationerna. Jag har en jämn exponent här och då finns det möjlighet till två stycken lösningar. Jag tar roten ur på båda sidor så får jag x är lika med plus eller minus. och så sen då Roten ur högersidan som är 49. Roten ur 49 det är 7. så Jag får att x är lika med plus eller minus 7. Så jag kan säga att första lösning lika med minus 7. Andra lösning är lika med plus sju. Jag har här då x upphöjt till 3 lika med 125. Exponenten är udda, alltså finns bara en lösning. Så jag får att x är lika med roten ur 125. Och då är det tredje roten från den exponenten är tre. Så Jag tar tredje roten ur på vänster sidan och tredje roten ur på höger sida. Då får jag att x är lika med fem. Sådär. Här har jag en jämn exponent. Och Då finns det två stycken rötter till den här ekvationen. Jag tar fjärde roten ur på båda sidor. Så får jag att x är lika med fjärde roten. Men eftersom att den där var jämn så finns det en plus och en minus. Det finns en positiv, ett positivt svar och ett negativt svar. Och Det är fjärde roten ur 81. Så där va, vi ska ta. Fjärde roten ur 81. Det bör vara 3. Vi kan kontrollera. Trycker så där för att få fjärde roten. Skriver 4 där och så skriver jag 81. Och Det är 3. Så jag får att x är lika med plus eller minus 3. Så mitt X1 är lika med minus 3. Mitt X2 är lika med plus 3. Så. Sen har jag då den sista. Då har jag en udda exponent. Och Då finns det bara en lösning. Det finns bara det positiva talet. då. Så jag tar femte roten ur på båda sidor. Så får jag att X är lika med femte roten ur 32. Så där. Så jag får att X är lika med 2. Vi kan kontrollera att det stämmer. Femte roten ur 32. Det är 2. Sådär. Då har jag löst ekvationerna.